Tjena, Bruno heter jag. Jobbar på Modern Auto i Helsingborg och ska idag i samarbete med Ledson visa hur man monterar Nano, en ny modell av backljus. Bilen har ju självklart backljus från fabrik, men de lyser inte superstarkt. Nu när vintern närmar sig så vill man kanske ha något lite extra så att man kan se om man har en backkamera till exempel eller en lång uppfart hemma och det är lite mörkt. Så nu kör vi! Idag kör vi alltså de här Nano. Det är ett nytt backljus i en slimmad modell, om vi kan kalla det för det. Riktigt snygg, syns knappt när den är avstängd, men lyser riktigt starkt. Man kan montera de här på en massa olika sätt. Vi kommer göra vår variant idag. Sen är det upp till er om ni vill harma oss eller om ni vill göra något eget. Vi har en elsats som är anpassad till extra backljus som vi kommer att använda och en XBB-dongel som man kopplar in i bilens OBD-uttag och sen så programmerar man alla de här extra funktionerna man vill ha. Med denna kan man köra till exempel backljusen. Man kan ha en extra ledramp i fronten och den tar signaler från bilens OBD-uttag eller Cambus-system. Vilket innebär att man inte behöver göra några ingrepp i bilen. Rent fysiskt behöver inte klippa kablar och skala, utan fantastiskt bra produkt detta. Vi börjar med att hitta en lämplig strömkälla till våra grejer. Som sagt så ska vi använda en modell av elsats som är anpassad till backljus. Så det vi behöver nu är att som sagt hitta en strömkälla. Nu har jag redan kollat upp var där sitter en strömkälla och lämpligt nog så finns där ett 12 volts batteri precis bakom den här panelen. Blir inte bättre än så. Nu har vi monterat fästena här. Vi hittade en rätt så bra plats vi kunde använda. Sitter ett här på vardera sida och vi lyckades använda 2 av bilens originalskruvar. Där ingår lite extra skruvar i kittet med den här lampan. Så att skulle det behövas så står man inte helt utan. Men ja, här blir det nu en rätt så bra plats. Så nu ska vi montera de här. Och sen är det bara inkopplingen kvar. Så, nu när vi har monterat våra backljus, som ni kan se här, så är det dags för inkopplingen. Ljusen kommer med såna här redan inkopplade. Detta är ingenting som behövs om man kör en kabelharva från då Ledson. Så att de kan ni slänga i soporna eller spara till ett annat tillfälle helt enkelt. Kan visa här vad vi menar. Den här kabelsatsen som är till för backljusen har färdiga kablar. Jättetydliga instruktioner också. Som ni kan se här, står stegvis vad varje kabel är till. Den här blåa som ni ser hängandes lite vilt här, den kommer vi inte behöva eftersom vi kör med XBB-dongel. Den blåa kabeln, om man inte skulle köra med en XBB-dongel, som sagt, jättetydliga instruktioner, den är till för signal. Vilket innebär att denna kan man då, beroende på vilken typ av bil man har, man kan sätta den på till exempel strömförsörjningen till original backljus. Vilket innebär att när den får signal här, alltså när ni lägger i backen och backljuslampan tänds, så tänder den resten av systemet och de här lamporna då såklart. Men som sagt, i och med att vi kommer att använda en XBB-dongel så behöver vi inte denna, så vi klipper bort den.
nu när vi har monterat lamporna, kablarna är dragna in i bilen, så är det dags att göra den sista inkopplingen till batteriet och jorden. Jorden har vi redan satt dit. Den här satsen är ju förberedd för alla bilar. De flesta bilarna har ju batteriet ute i motorrummet, så därav den långa kabeln. Eftersom vi har vårt batteri precis här i bagaget så kommer vi korta ner denna bara för att göra det lite snyggare. Så slipper man packa in en massa kabel där det inte behövs en massa kabel. Reläet som sitter på kabelsatsen är ju ett standardrelä. Det är ungefär samma sak som till när man monterar extra ljus i fronten. Men vi kommer byta det till det här XBB-reläet eftersom vi ska köra på en XBB OBD-dongel. Så det gamla reläet behövs då som sagt inte. Välter din kamera där inne. Okej, det som återstår nu är att få igång XBB-dongeln. All elen är monterad. Vi har 12 volt, vi har jord, säkringen är monterad. Så nu ska vi leta upp OBD-uttaget på din bil. På den här Volvon så sitter det precis här. OBD-uttaget är alltså samma del som man använder när man gör diagnos på bilen. Läser felkod, lite sådana här grejer. Den ska in i samma uttag. Nästa steg efter detta är helt enkelt att leta upp rätt app, XBB. Ladda ner den och sen letar vi upp rätt recept, som det så fint heter, till den här bilen. Vi börjar med att slå på tändningen på bilen. Vi har ingen nyckel i bilen. Steg 1, slå på tändningen i bilen. Steg 2. Sök efter XBB-enhet. Bluetooth måste vara igång. Nu har den hittat en XBB-dongel. Oftast när man gör detta så finns där uppdateringar, alltså en mjukvaruuppdatering till själva dongeln. Måste uppdateras, annars så kommer systemet inte att vilja aktiveras. Så vi går till uppdatering. Nu när uppdateringen är färdig så är den välj recept. Vi ska alltså inte baka bullar utan vi ska välja rätt mjukvara till den här bilen. Vi har en V60. Här får vi upp vilka signaler vi kan få ifrån vårt Canbus-system eller OBD-uttaget. Så det som återstår nu, det är att vi ska välja rätt bil. Den här bilen har full LED, alltså strålkastarna är helt i LED-utförande. Så vi tar det, installerar recept. När vi har valt rätt recept så måste vi då ansluta oss till reläet. Och då lägger vi till en XBB Power Unit. Och sen så väljer vi rätt. Nu när vi har hittat rätt recept till bilen så testar vi systemet. Vi har signal på backljuset. Helljus. Allting är färdigt. Så, då är vi klara med Volvon för den här gången. Backljusen är monterade. Ska vi demonstrera hur det ser ut när vi lägger i backen? Snyggt! Mycket bra ljus. Nästa gång vi ses så kommer vi faktiskt vända oss till andra sidan bilen när vi ska montera en extra ljusramp. Tack för den här gången!